Tjena allihopa. Välkomna tillbaka till Let's Play The Magical Quest Starring Mickey Mouse med mig, Räcke. Jag la inte upp någon video igår för att jag var på fest igår. Och det var lite ont om tid eftersom jag var som polare i förrgår också efter jag hade spelat in första klippet. Så jag gör väl så att jag kanske lägger upp två klipp nu då istället. Jag har lite mer tid. Ja, som sagt, vad gör vi här nu då? Jo, värld 2. Och vi ska få vår första dräkt i spelet. Som är magidräkten. Så nu blir vi så här magiska musse. Tjoho, kan skjuta massa coola grejer. Och det ska bli kul. Typ bästa dräkten i spelet. Skadar väldigt bra. Just det. Det var ju så här jag skulle göra. Oh, hej. Wow, här nere finns, ja, jag glömde ta pengarna. Finns ett hjärta som vi vill ha. Tjoho. Nu har vi 5 hjärtan istället för 3 som vi hade från början. Och det är alltid trevligt. Och nu glömde jag sätta igång en timer. Gud vad duktig jag är. Jag är så grym. Och här finns det pengar som jag gärna vill ha. Pengar är alltid bra att ha. Om man vill köpa någonting. Tjoho. Akta fisken, han äter upp en. Och det är one hit KO på det. Inte så kul. Oj, tappade jag mynt. Bra är det, bra. Jäklar, nu fick ni nästan se det. Fasen, vad rädd det blev. Ja, men ta inte den. Ja, men precis. Men det är faktiskt ingenting, för att då kan jag ta pengarna igen. Och jag tänkte först så här, ska jag typ hålla på och spela om eller hoppa ner och dö hela tiden så att jag kan få alla de här massa pengarna. Men jag tänkte det blir något så kul. Men nu efter ett ord så ser jag det som ett tecken på att okej, med lite pengar skulle han få i alla fall. Så där fick jag det. Och så tappade jag ändå ett mynt också. Jäklar. Fan, han överraskar mig hela tiden då. Så får han inte göra. Nu ska vi skjuta våra fina månar. Och typ boing, hoppa på han. Och så gör man så. Blir lite skadad där. Gör ingenting för att vi ska ändå upp hit. Gå snabbare. Tjoho. Ja, kan jag berätta om vad jag gjorde igår då? Jag festade som sagt. Hemma hos en kompis. Det var mycket trevligt. Mycket roligt folk. Och idag har typ varit lite halvseg bara. Lite bakisaktig. Inte haft ont eller något som var kul. Och det här är typ den drygaste delen i hela spelet. Om inte jag kommer säga detta någon mer gång så... Alltså, ja, det här är något som man minns som bara, för fan som tråkigt. Simma i fucking grej, liksom. Inte världens coolaste. Haha, jag åker förbi här och bara, sås. Oj. Ja, men, ja, fastna i taket och fastna. Här nere finns en butik, så man kan ramla ner här om man vill. Och det här, jag vill ha 200 pengar så man kan köpa en till hjärta. Den, jag har inte råd. Men jag tror att man kan köpa det senare ändå. Jag tror inte att det bara är på den där nivån. För det vore ju fett taskigt. Man har precis kommit in i spelet och inte kunnat tjäna så mycket pengar. Mellanboss, yay. Han är så ful. Han är så ful. Oj, sådär. Så enkel var han. Jag älskar det så här. Sepa loss med gubbar i spelet. Får dem att åka fram och tillbaka och glida. Och här har vi Petterstubbar med klubbor. Väldigt söta sådana. Oj, springer under här. Kunde aj tagit den, men skitsamma. Kommer inte behöva den då. Och där är en så här kul fisk igen. Fan som jag inte tycker om de fiskarna. De är så här lagom trevliga. Så. Och nu är vi på sista banan för det här. För den här världen. Vi ska möta vår boss. Som är inte mindre än ja precis, ni har satt rätt. En svarte Petter gubbe. Men inte vilken gubbe som helst, utan han är utklädd till en spindel. Hata spindlar. Tål dem inte. Aj jäklar. Nu får jag inte dö typ. Och det gjorde jag självklart. Ja, vad kul. Men skitsamma. Jag får dö lite ibland också. Det är okej. Jag känner mig så här trött och seg när jag pratar. Det bara
Typ, hallå. Jag är seg. Jag är seg. Byt direkt. Ah, varför ska jag alltid bli... Jag orkar inte röra på mig. Ja, ah, men hej på dig. Fula grej. Jag är jäklar rädd på att ramla ner. Man kan inte skjuta han på ryggen för att han har ju bara sitt jäkla skal här. Men det är bra, om jag dör lite så kanske det är klippet lite längre. Och då får ju ni tycka det är lite roligare. Får lyssna på mig. Haha! Men ja, jag... Jag vet inte, ska jag avsluta det här klippet? Hur långt har jag gått? Ja, det har typ gått mer än 5 minuter bara. Det är inte alls mycket. Förra blev typ liknande. Men vi gör samma sak så spelar jag in ett klipp nu direkt efteråt istället. Så får ni se nästa avsnitt av Let's Play The Magical Quest där i Mickey Mouse. Jag gör en save här också. Hej då så länge.